Om du vill köpa sjukt billiga FIFA points eller FIFA coins, gå in på goldtohot.com och använd rabattkoden LUDDE så får du 5% rabatt. Tja grabbar och välkommen tillbaka till en ny video, och idag ska vi göra pack opening som ni ser. Det är julafton, god jul på er alla. Och god jul, ni är bäst verkligen, alla ni är verkligen bäst. För jag har fått 13 000 subs på YouTube här för några dagar sedan. Och igår när jag streamade var en kille, Viggo Stevens, och hans bror tror jag det var, som donerade 3000 kronor och skrev god jul. Och jag hade donation goal på en gamingstol, så en gamingstol kommer jag beställa nu. Ja, det är tack vare de två brorsorna. Sen vill jag också tacka en kille som heter Adam, Elefantfrasse, som var min top donator. Men han kommer nog bli det igen, för han kommer donera en kniv på CS som är värd nästan 2000, eller? Typ. Ja. Ja, nästan 2000 kronor. Och då kommer jag lägga in det som toppdonation också. Så alltså, tack som fan till er killar. Jag vill ge tillbaka någonting till er som ni har gett till mig. Så jag kommer ge, det är inte jättemycket points, och det, tyvärr är det bara på PS4. Men jag kommer ge er ett konto med 2200 FIFA points på. Och om det kommer 100 koppar kan ni öppna ett sånt då, och det kan finnas något bra i det packet helt enkelt. Så jag kommer ge giveaway på ett 2200 FIFA points account med tyvärr bara PlayStation, tyvärr. Och det ni behöver göra är att gilla videon, men det kan ju ändå om ni tycker om när jag, öppnar packs liksom. Och så ska ni kommentera god jul. Så har ni chans att vinna, jag kommer lotta en vinnare snart. Och det var väl ungefär allt, så jag tycker vi ska ta, vi börjar med de här free packen bara. Det är ju, okej, men jag, det här är bara ett konto liksom som, vi får De Bruyne ändå, i free pack. De Bruyne. Jävlar, Jonkan, you mad bro, Jonkan, är du mad? Jonkan. You mad bro, you mad. Men bara skicka allting. Jävlar, De Bruyne är bra. Det är för öppna. Och killar, förra julen i mitt gratispack när vi fixade på julafton, då fick jag Zlatan på mitt mainkonto. Om ni kommer ihåg den, ni kanske inte kommer ihåg den. Om ni får fel plan här kidier. Men och lyssna, är det någon som vill ha det här kontot också, kan vi ha en giveaway på det om det är någon som vill ha De Bruyne. Det vet jag inte. Men i alla fall, vi skiter i giveaway på det här kontot, det skiter vi i, det var ingen, jag behöver inte det här kontot. Men nu kör vi 50 kopax. Sen kommer vi upp när 15. Vi börjar med 15 kopax sen. Nej. Tills vi har 5000. Jo, jag öppnar några sådana här. Ja, jag får också öppna. Nej, det vet jag. Vadå, nej. Kör efter. Vi kör några sådana här bara. Ja, men kolla din pack. Men jag kan ju ha De Bruyne här. Men så sagt, lämna like om ni vill se mer pack openings. Vi får Luka, han kan gå för någonting. Ingen mer där. Men ja, lämna like om ni vill se mer pack openings. Och jag börjar streama lite grann nu. Jag kommer börja streama mer. Kommer nog börja streama lite CS också kanske, jag vet inte riktigt. Men ja, jag tänker försöka pumpa på med mycket grejer nu under jullovet. Eftersom det är jullov och jag har lite träningar och sånt. Men aha, du får ju bajs. Köpte, ett till ska jag öppna. Kom igen nu då, kom igen. Om du öppnar med coins så slår jag ner. Vertonghen, han går för någonting, kolla. Nej, det är inte, jag har haft den. Kolla. Han går för 950. Kolla. Kolla. Han kan gå för 1k, då skickar man till försäljningsbord. Och tjejer, kommentera också vad ni fått i julklapp, det skulle jag vilja veta. För jag har fått ett par hörlurar så jag kan spela CS, så jag hör bättre. Sen har jag fått pengar så jag kan köpa ett grafikkort till min dator och lite sånt där. Men ja, kommentera vad ni fått i julklapp. Vadå ett? Ett, två. Kanske, det beror på vad vi får. Gött sig i ett vanligt 7-5k-pack. Det är väl inte något jättedåligt. Nej, 7k, alltså det är bra, det är bra. Nu får vi lite extra cash. Decent. Decent som Dalen utan sina bronspack. Ja, det är decent. Men nu, the big bad boys. Boom, jag såg att Jonka fick sjuka packs. Hoppas jag också kan få sjuka packs. Kom igen. Okej, det är Vertonghen. Adrian Ramos. Kom han för någonting eller? Okej, mina packs var inte lika bra som Jonkans, men vi ska köra ett till. Sen kan Lukas kanske få upp den. Kom igen nu då, kom igen. Kom igen. Kom igen. Du fick ju fan Zlatan i mitt 50-pack. Blir det samma sak eller? Jaha, då jävlar. Valdes, kom igen. Yes, det sker, jag menade det sker. Oh!
Lukas, din lilla jävel. Vad fan vill du? Jävlar. Valdet och en inform. Det var länge sedan jag fick... Vadå Valdet? Ja, men... Käft, jag är med det sker. Det sker Rufier. Rufier, kan han gå för någonting? Rufier i sig... Han är tung. Ja, 15. Men kolla vilka stats han hade. Ja, Marcherano kanske också går för någonting. Man borde väl få upp den här till nu eller? Ja, du får upp den här till. Bra packla. Ja, oh, cool man. Nu kör jag sista. Sen, om ni vill se mer packopnings, smasha en like och like om ni får ni chans att vinna ett FIFA Points account. Tyvärr bara på PS4. Men det är sista pack. Nej, det är inte sista. Vi ska gå över till mitt account efter att jag öppnat free packs också. Sen är det slut. Neymar! Ja! Ja! Yes, Neymar! Vi får Neymar! Vi får fucking Neymar! Yes, vi får Neymar. Snälla säg att han går för någonting. Snälla säg att han går för någonting. Snälla, snälla, snälla. Yes! Så jävla viktigt. Vi får fucking Neymar. Jag vill titta, alltså jag är inte knappt glad, men jag är glad fast ändå. Nej, jag vet inte, men Neymar, det är riktigt jävla bra alltså. Det är riktigt jävla bra. Vi får fucking Neymar. Lukas, vem fick bäst pack? Så jag. Oj oj oj. Här har vi det vi fick. Rufier, Neymar. Ah, det är bra alltså. Neymar, 200k alltså. Oh, jävlar på Discorden. Men nu går jag över till mitt main account och sen öppnar vi mina free packs där. Och sen så är videon slut, men vi kan få bättre Neymar, det är lugnt. Okej, okay, nu är vi på mitt main konto. De där 300 FIFA points som jag ska spara till en draft. Men i alla fall, lämna en like för vi fick fucking Neymar. Det är riktigt bra. Nu bara avslutar vi med de här. Det hade varit bra om vi fick något grymt till vårt main konto också. Thiago Silva. Ah, David Luiz. Men det är inget att klaga på. Låt mig öppna sista. Nej, jag ska... Liksom bästa killen öppna sista packet. Jag ska öppna sista packet. Tack för att ni tittade på videon. Lämna en like. Och vi får se vad vi avslutar med. Det kommer bli av er. Fan vad dåligt pack vi avslutar med. Okej då grabbar, men vi fick Neymar, det är sjukt. Och ja, lämna en like, kommentera god jul så har du chans att vinna ett FIFA Points konto. Men det var i alla fall allt. Så vi hörs i nästa video. Hejdå.